en vanlig dag. Idag kommer Julia, min bästa vän från Sverige, kommer att hälsa på mig idag. Så nu är jag på flygplatsen och ska hämta henne. Så idag kommer jag filma vår första dag här i LA tillsammans och göra en liten trevlig vlogg. Så idag blir det vlogg igen. Jag är så taggad. Alltså jag är jätteglad verkligen. Jag känner att jag har haft en liten dipp här i LA. Som sagt, det sa jag i min förra vlogg att jag typ mest har legat in och inte gjort så mycket. För såhär, jag är typ redo att åka hem lite grann. Och då har det mest blivit att jag typ har legat hem och inte gjort så mycket. Så jag är så glad och tacksam att hon är här nu. För då kommer typ, vi kommer hitta på så mycket roliga grejer. Vi kommer ha den här sista tiden tillsammans här. Och alltså jag är bara så jävla tacksam. Alltså jag blir så glad att mina kompisar vill komma hit och hälsa på mig. Alltså nu ser jag henne, I can spot her. Hon går åt andra hållet. Jag blir typ tårögd. Nu sitter vi äntligen i Ubern, eller Lyften, appen, Lyftbilen, ja skitsamma. Vi har stått i världens jävla kö, de har något nytt system här på flygplatsen som står i världens kö för att få en bil. Och det är skitvarmt, men nu är vi äntligen här i bilen. Ja, nu är vi här. Och nu är vi snart hemma. Jag är så jävla lucky. Ja, men nu ska vi catch up lite så vi ses sen. Jag förstår att Jullan är helt förstörd efter jetlag och resan, men jag är också helt förstörd. Så vi kommer spendera dagen i sängen. Ja, jag har beställt massa mat, cheesecake. Och så ska vi kolla på Ex on the Beach och Paradise Hotel. Det kommer vara nice drinkar. Vi har beställt det. Oreo. Jag hade glömt bort. Ja, det kommer om 18 minuter. Är, varför ser jag ut som den, vad heter, Heliga Maria här? Oh. Vi har alltså beställt Oreo cheesecake. Alltså den här kakan här ska ju egentligen ligga på toppen. Ja. Nej men alltså, nej, men det ser ju skitäckligt ut, men alltså den, ja, den är jättestor och den är jättegod. Och helvete vad vi ska äta. Alltså hörni, jag och Julia är helt slut. Alltså jag förstår ju som sagt henne på hon är trött och sådär, men jag, hur kan jag vara så här trött? Det är helt galet. Klockan är ungefär 7 på kvällen. Vi kommer faktiskt gå och lägga oss. Vakna tidigt imorgon. Ta en liten hiketur. Och sen får vi se vart dagen tar oss imorgon. Jag sa till henne att jag skulle vilja se Maleficent. Den där filmen på bio som jag och Linnea inte såg igår. Så det kanske blir bio imorgon helt enkelt. We will see. Godnatt. God morgon. Vi vaknade jättetidigt idag. Eller jag vaknade tidigt för att vara med på typ i 6:30. Men jag är ändå chockad över dig, Jula, i och med att du är så jättelagd. Du borde typ ha vaknat vid 3. Men du sov på bra, du. Jag somnade ändå först vid 8 för att jag sov sjukt länge. Du har sovit nästan 12 timmar. Ja. Men gud vad skönt, och du är så här helt utvilad nu. Ja, men det känns bra. Känns bra. Ja, fånga dagen för fan. Nu ska vi till... Men gud vad rädd jag blev, jag trodde det var någonting du såg. Jag tyckte det var därför du stannade, jag bara, vad är det för någonting? Vi ska till Raffe, det är vår matbutik här. Och köpa lite frukost. Så, jajamän. Ut. Och sen vänster. Vi ska till matbutiken, köpa lite frukost. Sen ska vi kolla när ett massageställe öppnar. För vi vill ta en massage. Jag brukar göra det lite då och då, men nu har jag varit dålig på det. Och känner att jag behöver bli klämd. Bli knådad helt enkelt. Så det ska bli mysigt. Vi börjar dagen med det. Trevligt. Mys. Fan vad skönt. Ja, visst är det skönt nu? Det är friskt men ändå liksom lite varmt men ändå lite kallt. Typ. Det här gillar jag. Ja. Det här gillar vi. Det här. Ja just det. Alla som har sett. Det här är bra. Det är något jag kommer sakna med USA, då är det att shoppa i amerikanska butiker. Jellan här, hon går och filmar och lägger upp och vinner sina medier för att hon blir så inspirerad och det är satisfying att handla här helt enkelt. Alltså för en människa som har jobbat 3 år på ICA Maxi, då är det här väldigt satisfying. Det är väldigt satisfying. Det är väldigt strukturerat, är det inte det? Mm. Titta hur fint det ligger. Alltså de här människorna, de vet vad de håller på med. Jag vill köpa avokado. Men det här är större. 2 för 4. Ljusig. Skönt. Den här känns typ för mjuk, eller? Nej, men hon köpte ju för sig avokado. Tyckte den här var rätt? Ja, men här är det bra. Gud, jag har verkligen ställt min kaffe bland tomaten. Oj. Vi kanske ska ta en lök. Nej men alltså, vad handlar vi nu? Vi har ju inte ens en plan. Vad är vi ska handla? Avokado, tomat. Ska vi skita i avokado?
Nej. Men vi har ju fått till tacosen. Men har hon köpt avokado och tänker att tacosen är ju gott. Alltså vi har ingen koll. Vi går bara runt och köper det vi är sugna på. Vi har ingen plan, vi har ingen strukturering. Vad säger man? Vi har ingen strukturering. Struktion. Strukt. Vi har ingen strukturering på våran, ingen plan på våran shopping. Vi har bara lagt i saker vi tycker är gott. Ingen bra. Att vi får göra om det här och göra rätt helt enkelt. Här är mitt försök till att göra en omelett. Det blev ägg med grejer. Och lite kaffe på det. Gott. Det är bra. Nu är klockan 11 och spastället har varit öppet i en timme, så nu är det dags för massage. Men det här ska bli jävligt skönt. Väldigt skönt. Så $45 för en timme, det är jävligt bra. En bra deal. Bra deal. I would like 60 minutes on my back, shoulders. Yes. Det är jättemörkt här inne och jag blir helt nervös. Var ska vi? Var ska vi? Alltså det är ganska... Så det är ganska billigt om man ser så här, för att det är typ ett stort rum med lite lakan som hänger så här, så man typ får det lite privat i alla fall. Men många liksom, man ser sig ut typ i samma rum liksom. Så därför är det väldigt, väldigt billigt här, så det är väldigt bra. En timme för $45, det är ju fan ingenting. Ja, det är ingen här. Och det är liksom en inhängan så här, så man måste stå vid så här brönen inför hela befolkningen. Ja, nu ska du ta dig och lägga dig. Jag vet, jag blir också lite nervös när jag är här. Speciellt när jag är ensam, det är skönt att vara här med någon annan. Ja. Men jag kommer inte filma nu under massagen, jag ska bara slappna av och fokusera. Varför alla grejer och kommer runt? Det finns en korg här. Ja, så ställer grejer inte. Nu blir det några sköna timmar här vid poolen. Och vi har gjort lite melon. Och köpte någon sushi-historia här på Raffe. Någon bowl. Det här med lax och tuna. Och den där med lax och krabba. Så får vi se om det är gott eller inte. Men alltså, LA, november, hur jävla nice. Filmar det eller? Ja. Jag har ju planerat att sola topless. Så jag har ju ingen underdel, jag har bara t-shirt. Och nu kom de här männen upp och satte sig här. Och jag blir lite stressad. Jag är lite kluven. Ja, jag har ingenting på mig, jag bara den här. Alltså, tänk att den här kanske skyddar lite. Eller hur? Nej. Ja. Ta en chansning här helt enkelt. Medan Jullan är kvar på taket och solar, så ska jag ner och gå till Target och köpa torrschampo, tofflor till Jullan. Vad mer ska vi köpa? Torrschampo igen. Mm. Och köttfärs kanske. Linnea, jag tänkte precis att en brun jävla köttfärs. Jag bara, vi får nog köpa en ny. Hon bara, nej, jag har sett att någon annan har stekt brun köttfärs. Jag bara, den personen har förmodligen dött. Och vi vill ju leva, så vi ska inte äta brun köttfärs. Vi fick stanna på Starbucks för att köpa en kaffe till. Alltså min outfit just nu, jag ser galen. Det ser ut som att jag är en morsa som ska ut och sälja, vad heter det, jultidning åt mina barn. Hon är tillbaka, alltså. Fy fan. Alltså jag kan ju inte vardagsklä mig. Antingen klä mig jävligt nice och liksom allt fixat från topp till tå. Eller så ser jag ut som trash. Bara rent av trash. Jag har inget mellanting. Jag beundrar alla som har mellanting. Alla som är vardagssnygga. Det är något jag måste lära mig. Mellanmjölk. Hela tiden. Kommer man singel i framtiden. Linnea hittar sin jultröja. Det är en juldinosaurie. Det ser ut som Lillefots morsa innan hon gick bort. Ja, men de har samma ansikte. Men fan är Lillefot? Men landet för länge sedan, skämtar jag där. Om du gillar dinosaurier, då måste du ju veta vad det är. Jag har hittat min jultröja i alla fall. Och jag funderar på att köpa en likadan till Julia så vi kan matcha. Men du, vad tror du folk skulle säga om man faktiskt hade på sig här på julafton? Och la ut en Instagram-bild och bara, min nya klänning från Target. Och taggade typ Target. Det är en pug på. Och den bjällrar. Den här måste vi ha. Men jag tycker Olaf. Nej, men snälla, jag tycker den här. Jag tror vi ska släppa den här tanken om att köpa julkläder här. Men jag tänker att vi kan ju köpa det på lite finare, trevligare ställe. Åh, min gud, kolla jultofflorna. Det är för fan tomtar på tofflorna. Men snälla någon, jag orkar inte. Men gud, vad roliga. Men min gud. Kolla här. Women's Family Matching Pyjamas. Kolla, här kan vi matcha hela jävla lägenheten. Men det var ju skitfula allihopa. Ja, men det var ju, du ville ju matcha. Du bryr dig inte.
Först ska hon matcha skiter för sig, så hittar man att jävla matching sektion här på Target. Och hon bara, de är jättefula. Nej, nu går vi vidare, jag har tappat helt nu. Have yourself a merry little cocktail. Nej men, gud. Det där är det fulaste jag har sett. Nej men snälla, kan inte du ha det här när du åker hem till Sverige på julafton? Ta-da! Nu mot torrschampot. Varför går jag runt och stirrar så här? Jag bara... Så här som att jag aldrig har sett den butiken. Jag bara, var är alla grejer? Som en galning. Maniac. She's a maniac. Jag kan ju säga så här att om det är något märke som borde sponsra mig, då är det fan Batiste torrschampo och Uber Eats och Koi's tryffel sashimi. Här. Hej. Nej men så, det var absolut inte här. Här har vi det. Bästa. Det här är det bästa torrschampot i världshistorien. Alltså de måste vara så... De landar ju ändå i korgen. Ser du? Åh jävlar. De som har kommit på Batiste måste vara så jävla glada över alla ingredienser. För att håret blir fucking amazing. You can throw that away. Thanks a lot, bye. Bye. Bye, bye. Innan jag åkte till... Eller hatade jag kaffe. Hatade kaffe. Ja, hatade kaffe. Sen hade jag inte Nocco på så himla länge. Så jag tänkte jag måste börja dricka någonting med koffein. Alltså blev det kaffe. Jag kan ju fortfarande inte dricka svart kaffe. Jag tycker det är skitäckligt. Men såna här kaffegrejer med lite yummy i och sånt här. Det är gott. Det är gott måste jag nog säga. Och man blir pigg. Jag tror det är därför jag går runt så här i butiken. För just nu tror jag att jag har fått en liten... koffeinkick så att säga. Ja, då var vi här igen då på The Grove. The Grove? Ska ta ett litet glas vin. Vet ni, idag fick jag en kommentar på min Instagram på en bild på när vi var ute och drack bubbel typ i förrgår. Det var någon kille som kommenterade bara, gör du någonting annat än att dricka alkohol? Du lägger bara upp bilder på alkohol. Går du går väl i skolan? Kan du lägga upp en skolbild? Jag bara, men gud, förlåt för att jag gillar att ta ett glas vin med vänner då och då. Eller bubbel, som var i det här fallet. Kom och tog it. Okej. Okay. Ska vi sätta oss här när vi satt sist, eller? Det är väldigt mysigt. Här skulle jag vilja gå på dejt någon gång. Åh, oh, liten doggy. Känns ju väldigt mysigt faktiskt. Kul, vad kallt det. Känner ni igen den här vinkeln, eller? Jag satt jag och Lea lite påverkade för 2 dagar sedan och filmade. Så jag vet inte var jag. Bam! Vi är på bion och det jag älskar med LA, så jag, nej men gud, han har ju rätt, han som kommenterar min Instagram här med alkohol. Han har ju rätt. Ja, jag ska ta min kort här. Men vi håller på att köpa drinkar så vi kan ta med oss. Swedish. Yeah. Cool. I was trying to figure it out. Yeah. I know Swiss German. Well, I don't know it, but I knew maybe something in that region. So, nej. Så... Du säger inte nationell, gumman. Jag är jättebra. Nej, men så. Vi köpte precis vin att ta med in i biosalen. Vilket jag tycker är så himla härligt att man bara kan köpa med alkohol. För det är ju trevligt att man har tagit glas vin liksom... vid sidan av innan bio och så vill man inte fortsätta. Så kanske vi går ut efter det här liksom. Det är så mycket möjligheter här i USA. Så mycket valmöjligheter. Skål. That's how you say cheers in Swedish. Skål. Sounds like skål. Yeah. Skål. Yeah. Oh. Yeah. Skål. From my... Skål. Oh, herregud. We love Sweden. Yes. We love Sweden. Hello everyone. Hello. Jag måste ju bara meddela att man kan köpa pizza här och chicken tenders och fan vad är det där då? Popcorn. Ja, det kan man köpa överallt men man kan köpa pizza. Ja, man kan köpa pizza och grejer. Jag tycker det är väldigt trevligt faktiskt här i USA att man kan äta och dricka vin och stå här bredvid. Okej, det här är sista gången jag ska filma, men nu är vi här. Popcorn, vin, Cola Zero, Julia. Kan det bli bättre? Godnatt, vi hörs en annan dag. Puss, puss, love you.